Nu är det ändå dags för en stretch. Eller vad säger ni? Se till att du kan stå upp. Se till att du har lite space. Och häng med här bara. Börja med att göra simrörelser på det här viset. Och sträck axlarna bakåt. Och sen gör långa svepande rörelser med en arm i taget och med fingrarna utsträckta. Sträck ut ordentligt så där. Och sen handen knuten i pannan, vrid huvudet åt höger och åt vänster. Höger och vänster. Och sen gör såna här travolta-rörelser med armbågarna framåt och underarmarna horisontella. Och nu gör vi allting en gång till. Ska jag förklara vad vi just gjorde. Så börja med simrörelserna. De föds alltså som en Nauplius-larv som simmar ut och upptäcker världen. Det tar flera månader. Och sen havstulpanerna som det här handlar om. De fäster sig mot något hårt med hjälp av superlim. Och de utvecklar skal och sträcker ut sina fjäderliknande extremiteter och fångar med rytmiska rörelser plankton och andra partiklar. Och havstulpanen, den har ett öga i pannan som upptäcker fiender och kan se ljus och mörker. Och havstulpanen, de har ett lock som en sköld som skyddar mot rovdjur. De kan sätta upp så här. Sådär ja, det här var alltså en hyllning till havstulpanen, Sveriges mest hatade tulpan. I svenska vatten finns cirka 10 bofasta arter. Den art som finns i Östersjön, den heter slät havstulpan, Balanus improvisus. Så det här var Balanus improvisus improvisationsstretch. Tack ska ni ha.